En kortlek. Ett S. Två S. En tvåa. Två tvåor. En trea. Två treor. En fyra. Två fyror. En femma. Två femmor. En sexa. Två sexor. En sjua. Två sjuor. En åtta. Två åttor. En nia. Två nior. En tia. Två tior. En knäckt. Två knäktar. En dam. Två damer. En kung. Två kungar. Ett kortspel. Finns i sjön är ett kortspel. Regler. Blanda korten. Dela ut 7 kort till varje deltagare. Deltagare 1 frågar till exempel: har du en 8? Deltagare 2 svarar: ja, varsågod. Eller: finns i sjön. Om deltagare 2 har en 8 så svarar den: ja, varsågod. Om den inte har en 8 svarar den: finns i sjön. Sedan är det nästa deltagares tur. Man kan säga: det är din tur. Den deltagare som får flest fyrtal vinner. Ett fyrtal är till exempel 4 åttor.